Stureplan för mig är ju, jag tycker Stockholm är en stor stad men känns som många småstäder ihopsatta. Stureplan är för mig det klassiska småstadstorget. Där människor som är där ofta och bor där i närheten, man säger hej till varandra och man är där för att ses och synas och handla och äta och bedriva sitt dagliga liv. Det känns som ett småstadstorg på sätt och vis i en storstad. Idén att driva Stureplan eller stora delar av Stureplan, jag förstår inte. Jag kan inte förstå hur man kan tillåta något sånt att hända överhuvudtaget. Det känns som att vi har slagit oss för pannan över misstag som har begåtts med den här stan i generationer före oss. Man har stått och undrat hur fan man kunde låta det här hända. Och jag tycker, ska vi inte lära oss av deras misstag då istället? Ska vi göra samma igen? Det verkar helt sjukt för att tala rent svenska. Jag tycker att om det är sant det jag hör, att det man ska göra att bygga, att man har planer på att bygga stora öppna ljusa gallerier, en stor öppen ljusgalleria där också, det behöver vi inte. Och att ha 10 år av byggarbetsplats och rivningsplats, det är väl jobbigt i sig, men det är flera 100 år av historia som skulle gå förlorat, som jag tycker vore fruktansvärt. Vad kan jag göra för att motverka de här planerna? Gör min röst hörd. Och jag tycker till det jag kan, tror jag. Sommarkrysset kanske. Sen det sommarkrysset från Stureplan. Året runt. Allt.